på er! Välkomna till en ny video. I den här videon tänkte jag köra 10 saker som ni kanske inte visste. Och samtidigt som jag gör det så tänkte jag sminka mig lite. Så det blir liksom en sån här get ready with me och 10 saker ni kanske inte vet om mig. Så ni får hänga med på det. Helt enkelt. Börja med att sätta upp håret då. Okej, när jag tar på foundation så kan jag börja med första grejen då. Och den första grejen som ni kanske inte visste eller vet är att jag hade ett lite så här bettfel, eller vad man ska säga. Så det var på tal om att jag kanske eventuellt skulle behövt operera käken. För att det var liksom så snett. Men jag slapp. Och fick tandställning istället. Och det hade jag ju i och för sig fått annars också. Även om jag hade opererat käken så hade jag ju fått tandställning med. Men jag behövde inte operera käken för de ville liksom prova om det funkade med bara tandställning först. Och det funkade. Så att jag slapp operera käken. Jag tyckte att det lät lite läskigt. Liksom, det låter ju lite dramatiskt att operera käken. Men så det slapp jag då. Den grejen kanske ni inte visste. Om mig. Ja, men vi kör på nästa. När jag var gravid så är man ju på 2 ultraljud. Och det andra ultraljudet finns chansen att se vilket kön det ska bli på bebisen. Det är när man är i runt vecka 18 ungefär. Och när vi var på det ultraljudet så hade vi bestämt oss för att vi vill kolla vad det blir. Vi var så himla nyfikna och veta, så vi sa att vi vill gärna veta vad det blir, så du får gärna berätta det för oss. Så vi till barnmorskan och hon försökte leta där liksom, och han låg med benen i kors så här. Så det var väldigt svårt att se, så hon fick liksom skaka på magen, men så här köra den där på magen och försöka få honom att bresa ut. Så det gjorde han en gång då. Och sen ihop igen. Och då sa hon, ja, om det skulle vara en kille så skulle jag sätta där när han gjorde så. Så hon sa 75% tjej. Utkom en kille. Så det är inte alltid man kan tro på ultraljud sådär. Om man inte är typ en 99% säker då. För då, ursäkta att jag kollar ner lite här, men jag har spegeln nu. För då kan man ju förstå. Men det utkom en pojke. Jag trodde att det skulle vara en pojke redan från början. Så jag var så här, vad fan, 75%. Det är ju typ 50. Man visste inte riktigt vad man skulle tro. Men det blev som jag trodde. Det blev ingen flicka utan det blev en pojke. Så det, ja. Den tredje saken. Alltså det här, några av er som kollar vet ju om grejerna liksom, men jag tänker det är kul. Den tredje saken i alla fall är att jag och mina föräldrar och min syster har varit i USA och Hawaii. Det tillhör USA, men jag har varit i USA och på Hawaii året 2008, så det var ju ett tag sedan. Men fan vad kul det var. Det var så roligt. Dit ska jag igen.
säger jag bara. Dit ska jag igen. Den fjärde saken, är också med lite så här sjukvård, är att jag har haft halsböld. För er som har haft halsfluss, ja, det är ju typ det, fast värre. Så att ena halsmandeln svullna upp så himla mycket så jag kunde knappt andas. Så de fick punktera den. Och nu menar jag inte på burtäck, utan nu menar jag liksom skapellkniv och jag var inte sövd, utan jag hade fått bedövning. De typ sprayade en bedövning i halsen först och sen så tog de en bedövningsspruta i halsen. Och det var några sköterskor som höll i mitt huvud och min haka så här så jag inte skulle liksom rycka till. Så det var lite otäckt. Men ja, och ni får alltså självklart om ni har frågor på saker som jag berättar om så är det bara att kommentera. Den femte grejen är att jag var ganska blyg när jag var yngre. Så när jag gick i skolan och sådär, då var jag ganska blyg. Jag vågade typ inte räcka upp handen i skolan och ja, men jag var liksom inte den modiga tjejen så. Den tuffa bruden. Nej, men jag var ganska blyg faktiskt. Jämfört med idag. Idag är jag helt nästan för oblyg. Istället. Nej, men ja, det är väldigt skillnad. I alla fall. Så det var jag. När jag var yngre. Blyg liten flicka. Den sjätte grejen är att jag har spelat tvärflöjt. Det gjorde jag ett tag. Men sen slutade jag, tyckte inte det var så roligt längre. Efter ett tag. Jag vet inte varför, jag var lite konstig när jag var liten. Nej, men det spelade jag. Och nästa grej. Den sjunde grejen jag ska berätta om är faktiskt att jag har hypotyreos. Heter det så? Om jag uttalar det rätt. Hypotyreos, jo. Det heter det så. Och det är när man har underskott av sköldkörtelhormon. Så jag tar en medicin som heter Levaxin som ska hjälpa min sköldkörtel att fungera. Nej, utan den skulle jag inte alls må bra, för jag mådde inte bra innan jag fick börja ta Levaxin. Och om ni vill så kan jag göra en video om det. Om just sköldkörtelproblematik och symptom och massa grejer. För det är faktiskt mycket vanligare än vad alla vet, tror jag. Det har nog kommit fram lite mer nu, men det är väldigt... man pratar inte så mycket om det. Och det behövs faktiskt. Så det har jag i alla fall, det är underskott. Men nu tar jag Levaxin, så då får jag ju liksom upp det där skottet igen. Så nu, det tar ett bra tag innan det blir på en jämn nivå. Och min sköldkörtel funkar ungefär bara 50%. Så det, ja, nej, men det kan jag berätta i en annan video. Mer om det. Den åttonde grejen är att jag är åksjuk. Är ni också där eller? Jag är åksjuk. Jag blir inte det varje gång. Men ofta när jag flyger
När jag kanske åker bil när jag är trött. Alltså när det är tidigt på morgonen eller typ mitt i natten och så här, när jag är trött och ja, inte helt okej liksom. Och nu sist när vi åkte tåg till Stockholm, sånt här snabbtåg. Alltså jag blev så sjuk så jag spydde. Usch, det var... Så det blir Postafen och sjuktabletter som räddar mig ibland. Okej. Den 9:e grejen är att Viktor och jag förlovade oss i Karibien. Rättare sagt i Dominikanska republiken. Där förlovade vi oss. Vi hade ju planerat det innan så det var jätteromantiskt. Den 10:e grejen. Den sista. Är jag typ klar med sminkningen. Den sista grejen. Den 10:e grejen som jag ska berätta för er. Är att jag har varit med om spökupplevelser. Dock inte nu. Inte nu på sista tiden så. Men jag har varit med om det. Och jag tänkte berätta det i en storytime faktiskt. Och jag tyckte att det kunde passa nu när det snart är Halloween och sådär. Och berätta en storytime. Så det är min sista grej som ni kanske inte visste. Så nu har jag berättat 10 grejer som ni kanske inte visste om mig. Plus att jag har sminkat mig och ni får ursäkta att jag ser så jäkla blek ut innan jag fått på mig sminket. Eller ja, efter också. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ni får jättegärna gilla och jättegärna kommentera. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så ni inte missar några videoklipp som vi lägger upp. Så får ni ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hej då!